12 pojkar och deras fotbollstränare har nu i två veckor varit instängda i en djup grotta i norra Thailand då de överraskades av en översvämning vid ett besök. Efter ett omfattande räddningsarbete hittades pojkarna och tränaren av brittiska grottdykare. Nu pågår en insats för att få ut pojkarna, men det är en kamp mot klockan för att rädda dem. Räddningspodraget intensifieras eftersom monsunregn väntas i regionen vilket kommer att påverka vattennivån i grottsystemet och försvåra insatsen. Nu har det dessutom kommit ett nytt bakslag. En av de specialistdykare som deltagit i det farliga uppdraget har omkommit. Även för de mest erfarna dykarna tar det fem timmar att ta sig in genom grottsystemets tunnlar fram till pojkarna. Det är ett både farligt och förrädiskt uppdrag och det var under en av dessa räddningsturer som dykaren ska ha omkommit. Dykaren, Saman Kunan, skulle leverera förnödenheter till pojkarna men avled på väg ut ur grottan. Han skulle bland annat leverera lufttuber och syre till pojkarna. Dödsorsaken var syrebrist då luften tog slut i hans tub på vägen ut ur grottsystemet eftersom han inte hade tillräckligt med syre med sig på vägen tillbaka. Enligt brittiska grotträddningsexperter befinner sig pojkarna och tränarna cirka två kilometer in i grottan och mellan 800 meter och en kilometer under marknivån.